Ja, vi har tittat noga på statistiken över hela landet och det positiva man kan säga om den, det är väl att ni inte riktigt har en brottslighet här i samhället som motiverar er verksamhet. Ja, för att gå rakt på sak så kommer tyvärr den här stationen att läggas ner inom en 3-månadersperiod. Innebär det här att vi inte kommer vara poliser sen? Vänta lite nu, det måste finnas något vi kan göra. Du tänker på samma sak som jag? Ja, antagligen. Kan du förklara de senaste händelserna för mig? Ja, det är väl slumpen. Ja, slumpen. Slumpen. Nej, jag tror jag är en liga. Kan man vara vad som helst, PKK eller? Vad håller du på med? Nu är det biljakt. Vadå biljakt? Det är fan ingen som jagar oss. I'm going to right. Motherfucker. You motherfucker! A cockroach, a fucking shit out and shut your fuck ass up.